Hur nervös är du för mina uppstudsfrågor? Nej, inte alls. Har du gamerstolen framme också? Fan, tror du ändå att... Ja. Jag ska spänna magen. Ladies and gentlemen, welcome to the final. Juice, golden point. Du tog examen i helgen. Det stämmer, jag tog min examen från KTH. Civilingenjör inom samhällsbyggnad med en master på transport och geoinformatik. Så att fem fina år som jag skrev på Instagram. Jag avklarade det. Det känns stort för mig att hälsa dig välkommen till civilingenjörsskaran. Tack så hemskt mycket. Jag vet, vi har pratat om det innan så att det är... Och nu går du och blir paddeldomare och jag är paddeltränare. Det behövs en tung utbildning för det. Exakt. Nej, men det blir... Det är kul. Det är superkul. Var du i Båstad de här somrarna där du har bilder ifrån på din vardagsrumsvägg? På någon av dem har jag varit där. Så att 2019 kan det ha varit. Ja, det tror jag. När Paquito LeBron vann. Jag är spänd på vilka frågor du får in från Paddelsverige. Men jag är också intresserad av att höra kniviga situationer du har varit i. Just det. Sen har jag några frågor jag vill diskutera med dig också. Men de tar vi lite senare. Så ska vi bara slänga oss rakt in i de här grejerna du har liksom valt att prata om regelmässigt. Som du vill förtydliga utåt till alla som tittar på detta. Ja, det tycker jag. Det låter bra. Vi börjar med det. Då tar vi det. Så var börjar vi? Den absolut första är tappade föremål eller persedlar. Det vill säga saker man har på sig. Till exempel en boll i fickan om man tappar den under spelets gång. Ja. Och det är en sån klassiker. Du vet, på SPT-nivå, A-klassen, B-klassen, ute i hallarna i Sverige. Det är en sån klassiker. Så att alla tror att man får göra det en gång. Men vid andra tillfället, då förlorar man poängen som spelas. Och det är helt inkorrekt. Det finns inget sånt som står i regelboken. Utan det är en fråga om vad VPT har applicerat på sin tour internt. Så att det är alltid omspel när man tappar ett föremål. Till exempel ur fickan, till exempel en boll där. Ifall man inte gör det med uppsåt, ska man ändå säga. Men alltså inte med mening. Utan man råkar tappa ut den. Och regeln som är då interferens. Så att, ja, den tycker jag är ganska bra att veta. Det är omspel om du då som domare uppfattar att det där var inte med flit. Ja, alltid omspel. Det är ju intressant det du säger, för att eftersom VPT är så tillgänglig och den som syns, så tror ju många att det är det som är regelverket. För det finns ju andra skillnader också mellan VPT och internationella regelboken. Absolut, absolut. Och jag pratade alltså senast om för någon vecka sedan bara med... en domare på FIP-touren och vi diskuterade just det här och han sa att ja, men det är VPT-circuit. Alltså de använder sig av den regeln. Och i och med att VPT har varit den stora touren de senaste åren så blir det liksom... Ja, det som görs där eller sägs där, det blir sanningen. Ja. Men man ska vara försiktig med det där. För det finns nog en annan grej därifrån som inte appliceras rent paddelmässigt internationellt. Det är också en klassisk grej som jag får. Jag har fått... Alltså, jag vågar inte säga hur många, men jag har fått många samtal från C-klassturneringar, B-klassturneringar där folk ringer mig och ställer just den här frågan och ute i hallarna i Sverige. För övrigt superkul när folk kommer fram till mig och ställer frågor. Jag vill utbilda människor, det är superbra. Men när det gäller när spel utanför buren inte är tillåtet, det vill säga när man inte har utspring. När man inte har det liksom, tillåtna området och vaddering på stolparna och så, när man kör bara innanför buren. Då får man faktiskt befinna sig utanför buren. Inte när bollen startas, det vill säga när serven sätts igång. Då måste alla befinna sig inne på spelområdet. Mm. Men, däremot. Säg nu, ponera att du ska returnera en smash som har gått i bakvägg. Och den kommer tillbaka. Och du slår den med hela kroppen innanför buren. Mm. Och racket. Vi räknar racket som en förlängd del av kroppen. Allt ska befinna sig innanför vid tillslaget med bollen. Därefter är det okej att du fortsätter din rörelse ut ur banan, det vill säga utanför buren. Du förlorar ingen poäng på det här utan det är fullt tillåtet. Men det får inte vara en minsta lilla tå som ens är utanför buren vid tillslaget. Ja. Men annars så, alltså det är nästan, jag skulle säga att det är farligt att inte tillåta folk att gå utanför buren. För hur ska du hejda dig vid till exempel ett sånt läge? Men då var det två exempel, vad har vi mer? Vi har vidröra stolpen. Yay or nay har vi. Ja. Och
då måste vi, den här frågan har också varit uppe på tapeten ett par gånger. Vilken stolpe börjar vi med? Exakt, det är den frågan jag letar efter. Så att de som har spelat padel ett tag i alla fall vet att det finns två olika nätstolpar. En som går från marknivå till 1,05 meter. Det vill säga den ganska klassiska stolpen om du frågar mig. Den man ser oftast egentligen. Ja. Speciellt på tävlingar med en... men på alla tävlingar och center courts och så vidare. Och på dem så är det aldrig tillåtet att vidröra stolpen. Det är en del av nätet. Det är en del av nätet, exakt. Men sen så har vi det här fallet med stolpar som går från marknivå till, alltså till själva... Den går igenom hela buren mer eller mindre, ja. Upp till 3 meter kan man säga. Och då är det tillåtet att vidröra stolpen över 0,92 meter. Det vill säga där nätet är som högst på sidorna. Alltså över den ytan får du vidröra. Det vill säga hålla i den till och med. Ja. För det räknas som en neutral zon. Det här är förutsatt att spel utanför buren är tillåtet. Det är enda grejen. Och då får du röra vid den ytan. Det vill säga du kan häva det ut. Du kan hålla i den medan du slår in ett slag. Så att den är bra att veta. Det finns ju en hel del sådana banor i Sverige också. För annars är det kanske en gammal konstruktion. Men det finns ju banor där man kan höja och sänka nätet. Och så är det handikappsvänliga dörrar som är lite större. Sån extra grind. Där är ju en sån stolpe som går hela vägen upp. Nu ska jag så ett litet frö hos dig. Om du får ändra en regel i paddelregelverket. Vilken är den? Men vi tar det sen. Den är fin. Du kommer vara helt disträ nu resten av samtalet. Ja, du kommer fundera på det. Nu har jag satt den här inne. Det är fan, den var lite jobbig. Men det är bra. Det här är ganska nytillkommen regel. Det har varit praxis sen innan. På egentligen alla torer. Alltså just för att det är så fysiskt omöjligt. Men det är när bollen passerar 4 meter. Det vill säga när man kickar ut den bakom kortsidorna. Eller knackar ut den mer eller mindre. Då är den ju död. Men det här tillskrevs i den senaste versionen av FIPS internationella regler. Så det har faktiskt inte varit en regel förrän bara något år sedan. Alltså max ett år sedan tror jag. Ja. Nu står det faktiskt med i regelboken så att det är inte tillåtet. Eller den är död liksom när den passerar den väggen. Men där är ju en liten snutt som är 4 meter också på långsidan. Gäller det när den går ut över den också? Nej, men mest troligt så har man inte utspring på de banorna. Eller jag har inte sett det i alla fall. Men nej, det gäller bara kortsidorna. Ja. Ja. Den är bra att kolla på. För det där, den blir rätt känslig, speciellt i ligaspel och så. Där det kanske är vanligare att man dundrar in i nät när man springer fram och kontrar. Ja. Då blir det ju som en målfotobedömning. Liksom. Var den över? Ja, ja. Hade den rört någonting innan eller inte? Det där tänkte inte jag på. Men exakt, så att liksom, så fort den har passerat den väggen. Så är ju bollen liksom, den är ju borta, den är död liksom. Så att, ja men det är superbra. Och det är när man firar, fast bollen inte är död. Till exempel, säg att man skulle slå en knack där man tror att bollen skulle åka ut men att den inte gör det. Och att man firar innan poängen är avgjord. Ja. Jag vet att det här uppkommer väldigt ofta. Och jag har fått ett par samtal på sms om just den här frågan. Det är nästan lite samma regel där, det är interferens vi pratar om. Och jag har också pratat här med en FIP-domare internationellt. Och vi är av samma åsikt eller samma liksom tolkning. Att det beror på om du gör det med flit eller inte. På till exempel ett SM-kval här så var det någon som tog poängen. När motståndarlaget skulle knacka ut bollen tror jag det var. Och så firade de. Och han vägrade returnera bollen fast den kom in på banan. Så han tog den i handen och sen sa han att nej, men det är min poäng. Och så kan man inte göra. Utan den blir ju aldrig den spelarens poäng. Det kan ju bli omspel om firandet har stört poängen exakt. Så mycket. Men är det inte med flit så är det helt väl rätt. Att spela på. Kasta racket i luften. Mm. Den har man ju sett lite på tennisen. Om man sett det lite folk som försöker få till... på tennisbanan att man liksom försöker liksom slänga racket lite så här. Men och få lite bättre reach. Ja, egentligen. Det är väl därför man gör det. Mm. Men det är inte tillåtet. Man ska ha kontroll över racket vid tillslaget av bollen. Och vad är då kontroll? Alltså jag vill inte göra... jag får ta fram ett rack och hålla på och se. Ja, en supersnabb stol. Ja, det är en racingstol alltså. Formel 1. Nej,
Ja, helgens bravader, du hör ja, ju. Ja. Det ska kännas att fira examen. Ja, verkligen, det ska du göra. Du har känt, ska jag säga. Så att när du väl slår till bollen vid tillslaget så måste du ha kontroll över racket. Och vad kontroll innebär, det är ganska vagt egentligen. Men vi har sett proffsstjärnor som håller i racket så här lite, alltså det är bara längst nere. Ja. Och man skulle tekniskt sett kunna säga att ja, man har kontroll över racket. Bara vid tillslaget. Och sen när du har slagit bollen, då får du släppa den bäst du vill. Mm. Men just vid tillslaget så kan man inte slänga den och så träffar den bollen. Jag ser också, jag har svårt att se att det här skulle fungera, men jag har sett folk försöka göra så. Så att det är en, ja. Så vid tillslaget på bollen så ska du ha ett grepp om racket. Sen behöver det inte vara ett standard hammargrepp. Det ska hålla i racket i alla fall. Nej, precis. Nu när folk börjar spela med Golden Point, när Punto d'Oro börjar bli lite mer standard i sällskapsspel och i turnering i allmänhet. Men när man spelar mix, det kanske folk inte har koll på, men när man spelar mix så ska man enligt den här regeln då, så ska man alltid spela Golden Point mot samma kön. Ja. Visste du det? Noll koll. Nej, där ser man. Så att om du ska spela mixmatch och det blir Golden Point, då får man inte välja. Utan du ska spela mot samma kön. Du ska serva mot samma kön. Shit, vad det hela den här jämställdhetssnurran drar igång i mitt huvud. Det är ju en av mina frågor till dig. Är du för eller emot Golden Point? Jag är för det. Den är svår, men jag är för det liksom egen när jag spelar själv. För då tycker jag det blir roliga matcher. Det kan svänga lite mer. Det känns däremot som att när man spelar med fördel så blir resultatet mycket mer rättvist. Jag tänker ju på regeln utifrån hur blir det mest intressant. Det är därför jag är stensäker på att jag gillar Golden Point. Det blir också ett sätt att skilja padden lite från tennisen. Ett 15 lika läge blir ju helt plötsligt brutalt. För att den som förlorar den poängen är ju bara en poäng ifrån att ha tre genbollar mot sig. Så varenda poäng får ju en helt annan tyngd. Racket går sönder under spel. Får jag fortsätta spela med racket? Alltså det vill säga under en poängsgång. Eller under matchen om jag inte har något annat rack. Ja, det får du väl. Ja, okej. Okay. Får jag alltid göra det? Du får ju inte ändra rackets konstruktion så att det får andra... Alltså du får inte applicera någonting på ytan, spelytan och så här. Och då blir det väl en bedömning liksom om sig att det här ytskiktet går sönder så att det ändrar egenskaperna på racket fullständigt. Så då kanske du inte får spela med racket nu om jag tänker efter. Ja, så att det som står i alla fall är att det inte ska vara farligt. Det ska inte finnas någon risk att det kan skada någon annan. Så att det är det primära. Och så skulle man kunna tänka sig att det spricker i träffytan så att bollen skadas till exempel. Eller att det liksom får ett visst ljud som skulle kunna vara så extremt irriterande så att man kan nästan inte spela. Eller att domaren kan inte ens fokusera för att han behöver det ljudet hela tiden. Eller hon. Ja. Så det skulle kunna vara att du inte får spela med ditt rack? Ja, det skulle kunna vara så. Jag var ju orolig. Det var en turnering när en spelare spelade med ett rack som... Det var trasigt från start. Eller det lät konstigt i alla fall. Det kanske inte var trasigt så. Men... Och då var jag orolig för att om någon skulle hävda att det var störande. Vad hade jag gjort då, tänkte jag. För jag tyckte det var störande när jag hörde det. Fast det blir ju personligt. Det är så personligt, men... Jag kanske tycker det ljudet är svinget. Ja, exakt. ja, men det, alltså, det var ett förfärligt ljud, alltså. Det skulle du veta. Ja, situationer, eller svåra situationer. Vad har du haft för andra situationer som du tycker har varit dina svåraste, dina knivigaste? När du ska stå och vara profet på ett domarseminarium och ta fram... Det här gav mig erfarenhet. Vilka situationer är det då? Det finns ett fall speciellt där jag liksom kliver in på en bana där de tillkallar mig som överdomare. Och jag kommer in där och jag vet att alla fyra på plan är vänner med varandra. Jag vet att de är väldigt goda vänner. Och sen så säger någon av de spelare, de försöker få hjälp av publiken, det ena laget, och säga, men visst var ni inne, visst var ni ute också, sa den ena, så här, men fan jag skiter i det där luffa kompisar, du vet, så här, du vet, domaren får bestämma det här, och du vet, sådana tillfällen, i och med att jag visste att alla de här fyra var vänner, så gjorde jag inget åt det, jag sa bara till spelaren, men du vet,
i efterhand så fick mig att tänka att jag kan inte, alltså som domare, jag får inte ta hänsyn till såna här saker. Så att det här var liksom ett av de fallen som jag bara gick därifrån och kände så, nej men det här får jag inte ta hänsyn till igen, utan det är en varning, då är det en varning liksom, och det är inget snack om den saken. Kanske lite fånig grej, men den har tagit med mig. Inte helt lätt situation att bli inkallad som övervakande domare heller ju. Nej, absolut inte. Supersvårt. Inte sett situationen, alla fyra är kanske upprörda, dessutom då om några i publiken lägger sig i och har blivit tillkallade på banan av spelarna. För det där händer ju titt som tätt på kvalen när vi är ute, för att då är det en domare som har koll på sex banor ungefär. Och så blir de då tillkallade, och det är ju ett jäkla chatter och irritation så, men när de här domarna går in som har gått på touren sedan 2014, det blir liksom bara tyst på banan. Alltså de har varit där så många gånger och spelarna vet att jag kommer ingenstans. Nej. Genom att liksom att försöka sätta mig över domaren i detta läget liksom. Så, och det kommer ju bara med erfarenhet, man behöver vara i situationerna. Ja, och man vet ju, vi är där med omspel, ni har behandlat det innan också. Men det är oftast det, liksom det som blir. Och jag kan tänka mig att det är samma sak på VPT, Premier Padel och så absolut. Vidare. Ja. Jag tror ni har lagt till i det svenska regelverket nu att om spelarna är eniga om domaren har sett situationen och spelarna är eniga om att en övervakande domare ska få döma poängen, då får du göra det. Ja, absolut. Men annars så spelar det ingen roll om du tyckte en server in eller inte. Om inte båda paren är eniga om att du ska få gå in och Det räcker med att en på banan frågar om och jag har sett det, det vill säga om en överdomare har stått vid sidan och sett hela fallet. Det räcker med att en tillkallar domaren och ber om den liksom, så här, vad tycker du? Men då jag brukar också säga då att om ni vill höra vad jag säger, då kommer jag döma den. Ja. För den är nog rätt viktig. Ja, absolut. LeBrons serv, är den verkligen godkänd? Oftast inte. Oftast inte. Speciellt inte i tiebreak. Speciellt inte i avgörande lägen, absolut inte. Den är ganska hög och det är ganska många steg. Ja, det är mycket skutt alltså. Det är alltså många små så här, ja, men det är fint. Nu då, vi går tillbaka till den där. Om du hade fått ändra en regel, vilken hade det varit? Jag kan berätta vilken jag hade ändrat på. Shoot. Jag hade skrivit om serveregeln. Så att contact point måste ske innanför serveboxen. Inte bara att studsen måste vara i serveboxen. Just för då hade serven på riktigt blivit diagonal. Just nu det. Kan du vara över centrallinjen. Och serva nästan diagonalt fast åt andra hållet. Ja. Ja. Men frågan är, har ni det problemet på tävlingen när ni åker runt? Och, eller alltså, Nej, alltså eftersom regeln är som den är så är det ju tillåtet att serva så länge studsen är utanför. Så det är inget problem i sig. Nej. Men när vi utbildar och på lägre nivå, liksom nyare till padden och så är det är ju, hur förklarar du för någon att servern ska vara diagonal, men den behöver inte vara det. Ja. För att regeln är skrivet så här otroligt klumpigt. Liksom. Så om bollträffen skulle varit innanför serveboxen så hade ju allt varit löst. Liksom. Jag kan nog hålla med om det där. Det är samma sätt, samma när jag utbildar nya domare. Det är också så här, gå igenom den regeln, det är inte alla som har koll på den. Så att den är absolut intressant. Jag brukar kalla det för Bela Serven, för jag tycker han är duktig på det där. Jag tänker spontant, för att göra det lättare för mig själv, då kan man ju ta bort tränarna. Du vill inte ha tränarna vid Nej, lite lik tennisen när man spelar där på vanliga. Är de så jobbiga? Nej, men det är en mindre sak att ha koll på, till exempel efter första GM på ett sätt. VPT har släppt det nu, vet du. Även de stående sidbytena får du prata med spelaren i upp till 30 sekunder. Jaha, okej. Okay. Det visste jag inte. Men inte i tiebreak. Nej, okej. Okay. Det är en diskussion i spelarrådet, vet jag, det nya spelarrådet. Huruvida en coach ska få vara på bänken eller inte. Okej, okay. Intressant. Det är ganska så 50-50 mellan spelarna. Eller det är några starka röster på spelarsidan som väger upp att många vill ha det. Ja, jag kan tänka mig att det är ju fördelaktigt för någon som har den möjligheten. Alltså det är inte alla som kämpar på touren som har den liksom. Nej.
Men det är också vilka som är representerade i spelargruppen, den där facket. En regel som jag skulle kunna tänka mig ändra på, det är, eller i alla fall modifiera, den borde modifieras, så är det, det är min åsikt. Ja. Och det är trappan på bestraffningar, det är själva gradienterna, att första varningen i ett lag på en match, det är bara en varning. Det är bara, den tar man bara. Den andra varningen inom laget, det vill säga om att du får en, sen så får du som tränare får en, sen så får Danne en. Då har ni två inom laget. Och sen så säger Dannes partner Gutierrez får en. Då har ni tre. Och på vid den tredje, vid den andra varningen så är det poängförlust. Det vill säga den poängen som man ska spela, säger att det står 15 lika, då förlorar man så det blir 15-30. Men vid den tredje varningen, då är det diskvalificering. Och den tycker jag är lite hård. Jag tycker den, det hoppet är, det är gigantiskt. Men varningarna är individuella eller? De sparas individuellt, ackumuleras under ett år. Men på matchens gång så räknas man som ett lag. Så att man samlar på sig dem tillsammans. Men sen efteråt är det bara en varning som har delats ut till en viss spelare. Då är det bara den som tar med sig den resten av säsongen på SBT. Men... Nej, en av mina spelare kan ta en varning för osportsligt och sen så kan jag ju då konfrontera domaren stenhårt och så får jag också en varning och då tappar vi poäng i samma situation. Ja, exakt. Och sen så råkar någon göra något dumt igen och då åker ni hem. Ja, det är match där. Den är rätt så tuff. Men alltså ja, det är, det är minst sagt en brant trappa. Men, och det är väl lite därför i alla fall att det först kommer ett litet varningsskott att okej, det här är inte en officiell varning, men gör du samma förseelse en gång till så kommer varningen. Så man, på något sätt har man ju gjort en soft varning. Man har gjort det, bara för att man tycker lite, jag tror alltså man tänker lite annorlunda, man tänker att den är liksom för brant, de gradienterna. Du har ju rätt att anse att det är en grov förseelse också. Så du skulle ju kunna säga att man förlorar matchen direkt. Ja, den indirekta diskvalificeringen finns ju alltid där som verktyg. Men så att om någonting modifierar den så att den blir... det skulle i så fall vara ett steg till. Eller ja, man förlorar ett GM i alla fall. Någonting sånt. Ja, det här har jag sett fram emot. Sure. Kan inte du bara hälsa välkommen till en final mellan Salazar Triay och Bea González och Matita Ortega? Hur hade det? Vad sa du? Salazar Triay? Salazar Triay, Bea González och Ortega. González Ortega. Du sitter på centerkorten där och du ska öppna den här matchen. Liksom. Jag har en dålig röst idag. Alltså, för att jag, när jag utbildar nya domare då pratar jag väldigt ofta om att man ska... liksom prata utåt, man ska spänna magen, man ska prata från liksom magen och inte från halsen. Och verkligen vara lite, inte kanske auktoritär, men i alla fall visa att det här är vi som bestämmer. Men... Jag vill ju snarare beskriva dig som majestätisk. Ja, men fint. När du startar matchen. Nej, men vi köper den. Det är på riktigt. Ladies and gentlemen, welcome to the final. Fan, shit, det var så om. Ladies and gentlemen, welcome to the final of World Padel Tour Sweden. Fuck alltså! Det är på som gummi här! Vad fan är det här för någonting? Jag har aldrig fått gummi på det här. Fan, du får klippa nu, Johan. Inga bloopers här, det gillar vi inte. Ladies and gentlemen, welcome to the final of Andreasson Johansson Open. Fuck alltså, vad fan är det som Ladies and gentlemen, welcome to the final of Johansson Open, Stockholm. The final will be played between Johansson and Nilsson versus Rabun and Harish. The match will be played best of three sets, golden point applied. Där har vi den. Där är den. Och om vi kommer till ett sånt läge då, säg det står 40-30. Till mig och Johan och så vinner du och Harish den bollen. Vad säger du som domare då? För där brukar du också ha pondus. Deuce, golden point. Mr. Johansson to receive. Det är stort alltså. Prata här inne, du vet. Ja. Farsan är artist, så att han har basrösten. Ja, men snyggt. Vi avslutar med, vad är din ambition som domare? Ha kul och skapa rättvisa.
Alltså just nu, i och med att jag sköter alla utbildningar, så bara få dit många nya domare, se till att domarverksamheten sätter sig rätt bra. Ambitionen är ju till slut att vi ska ha domare på alla SPTs, alltså SPT Future, Challengers, alla liksom tävlingar, så gärna att vi har klubbdomare som kan döma på lokal nivå, så vi har regelkunniga som vi kan ställa frågan till. Så att bygga upp en domarverksamhet i Sverige, det är absolut första prioriteringen. Sen så gör jag det här för att jag älskar sporten. Jag tjänar mer eller mindre, man tjänar inte alls bra som domare, så att det hade varit bättre för mig att sitta hemma om man tänker rent ekonomiskt. Men jag gör det för kärlek för sporten och vill att jag vill se den växa helt enkelt. Det är mycket tävlingar och speciellt nu med externa torer, du vet. Så det blir en del att göra. Ja, det är de. Jag har inga, alltså det är klart det skulle vara kul att döma en. Jag har dömt FIP Gold i Stockholm med världsspelare. Jag har dömt i Örefinans, du vet. Men jag har inga sådana ambitioner för mig själv, tror jag. Alltså, det är, än så länge är vi bara här för att vi älskar sporten. Det är bra. Men ja, det är stort tack för att du tog dig tid. Tack snälla. Så ses vi säkert på någon bana ganska snart. Ska du döma SM förresten? SM ska jag döma, så vi ses nog på SM. Du kommer. Ja, det gör jag. Härligt.